jag ska börja med att hälsa er alla hjärtligt välkomna till Handikappförbundens kongress. Vi har kongress i 2 dagar och vi gör som vi alltid brukar göra, att vi börjar med att ha den här dagen när vi har lite gemensam kunskapsuppbyggnad. När vi har lite paneldebatter om viktiga saker och där vi också har inbjudit våra vänner i myndigheter, i organisationer. Så ni är alla hjärtligt välkomna. Ni som representerar våra 37 förbund, ni som representerar länen, ni som representerar våra vänner i myndigheterna och våra vänner i olika organisationer. Och naturligtvis välkommen till vår statsminister Stefan Löfven som ska få ordet om en kort stund. Men jag tänkte ändå inleda lite kort innan dess. Det är sannoliken en högtidsstund när man träffas så här till kongress. Där man har möjlighet att blicka lite bakåt och utvärdera allt det goda vi har gjort. Lära av det vi inte riktigt hann med och fullföljde. Men också titta framåt för hur vi gemensamt ska skapa framtiden. När vi drar upp strategierna för de 2 kommande åren. När vi lyfter framtidsfrågorna. För hur vi tillsammans ska bygga ett samhälle där alla kan vara delaktiga. För det är ju det vi sysslar med här i funktionshinderrörelsen. Vi skapar ett samhälle där alla är delaktiga. Och då understryker jag alla. Och jag är ju särskilt glad då över att vi idag har en sån viktig person här som våran statsminister. För du är en sån viktig aktör när det gäller att skapa framtiden. Och du har en sån stor möjlighet att påverka detta. Det är 30 år sedan vi sist hade en statsminister som talade på Handikappförbundens kongress. Det var Olof Palme. Det är ju hans tal, och ni hittar citat här utanför, då lyfte han fram det här med välfärdssamhället. Och i hans tal, det var alla understryket, för han talade verkligen om alla. Men det är också intressant att se att de frågor som han lyfte som var lite problematiska, som det var kvar att arbeta med, ja, det handlade till exempel om arbetsmarknad. Och vet ni vad? Det handlade om färdtjänsten. Och vet ni vad? Det handlade om tillgänglighet. Är det någon som känner igen de här frågorna? Ja. Och det här med assistans och annat. Men han talade väldigt mycket om välfärdsbygget. Om att bygga ett välfärdssamhälle. Han underströk att vi alla är medborgare. Och han underströk det här med att det finns ett behov av att liksom lyfta fram frihetsfrågor, delaktighetsfrågor och så. Och nu så har vi ju vår nuvarande statsminister Stefan Löfven här, och som sagt, du ska strax få ordet. Men först så vill jag ändå säga att vi var så många som gladde så mycket när vi läste din första regeringsförklaring. Jag har haft anledning att särskåda regeringsförklaringar i minst 22 år. Och aldrig någonsin har det skrivits så väldigt mycket om funktionshinderspolitik. Och aldrig någonsin har man utlovat så väldigt mycket när det gäller just de frågor som vi alla här i rummet brinner för. Sen har vi väl väntat lite på leverans, ska jag säga. Men vi har väl också förstått att det har funnits lite hinder på vägen, så att säga. Men vi hoppas då att vi idag ska få höra lite mer om hur man konkretiserar allt detta. Vi som finns här, vi som representerar Handikappförbunden, vi representerar 37 olika organisationer. Och tillsammans så representerar de här 37 förbunden ungefär 400 000 individer. Och med det vill jag säga att tillsammans är vi en väldigt stark, stor folkrörelse. Vi finns på den europeiska, på den nationella, på länsnivå och på den kommunala nivån. Och jag brukar säga att vi är faktiskt välfärdens tjänstensbröt. För att vi känner av när det händer förändringar i samhället. Vi känner det direkt på våra nerver, vi känner det på våra anhörigas möjligheter till ett bra liv. Och idag så måste jag tyvärr säga att välfärden mår inte riktigt så där 100%. Det finns lite kvar att göra. Men vi har som sagt stora förväntningar på dig, Stefan Löfven, och vi har stora förväntningar på din regering. Och framtiden ligger ju som alltid framför oss, eller hur?
och det är framtiden vi kan påverka. Och vi är väldigt glada över att du är här idag, Stefan Löfven. Och nu är faktiskt ordet ditt. Välkommen! Tack! Tack så jätte för det och tack för möjligheten att vara med er här idag. Att vara på kongressen är alltid speciellt. Jag kan säga att det här är högtidspunkter. Jag kommer att ägna tiden åt att prata om regeringens politik, men framför allt den jobbagenda som vi har utarbetat och som vi är full färd med att implementera. Vi gick till val på ett bättre Sverige för alla. Och det är det vi nu börjar leverera på. Det stämmer, det blev ett litet hinder på vägen. Och det innebar nämligen, det berodde på att de fyra borgerliga partierna och Sverigedemokraterna valde att rösta på en annan budget än vår i december. Så därför så fick vi faktiskt en försening. Nu kommer vår vårändringsbudget, nu påbörjas arbetet. Vad är det vi ska göra? Jo, vi ska bygga ett samhälle som möjliggör för alla att fatta självständiga beslut och leva fria liv på lika villkor. Det är det som är ingången i regeringens politik. Vi vet att mångfalden innebär möjligheter på riktigt. När vi ser den kraften och när vi ser och kan vidga våra vyer så förstår vi också att vi har alla olika funktionsförmåga. Men vi har alla samma människovärde. Och det är helt grundläggande. Det är det som går som en röd tråd i regeringens politik och vårt arbete. Vi ska nämligen ta tillvara på alla människors kraft och kompetens. Vi vet ju då att om vi gör det så blir det inte bara så att vi var och en blir lite rikare. Vi var och en får det lite bättre. Vi vet då nämligen att då blir också Sverige mycket bättre. Hela Sverige. Nu tar vi med vår budgeten här, det första steget på den här resan. Och vi har sannoliken ett antal stora utmaningar framför oss. Men det är det som är politiken är till för, att se till att ta sig an utmaningar och göra dem till möjligheter. Arbetslösheten har under lång tid nu bitit sig fast på ungefär 8%. Ungdomsarbetslösheten är alldeles för hög. Långtidsarbetslösheten är nu dubbelt så hög som den var 2007. Men däremot är det så att människor med en funktionsnedsättning, där har mer än var tredje person nu vuxen varit inskriven som arbetslös i mer än 2 år. Det är långtidsarbetslöshet på riktigt. Skolresultaten sjunker snabbast tyvärr i hela OECD. Klyftorna växer i vårt samhälle, ojämlikheten ökar. Och nu är det så här att var du bor och vad dina föräldrar har för bakgrund har nu större betydelse för din möjlighet än vad du har haft på 10 år. Och det här är mycket allvarligt. Det här innebär ju inte bara att skattepengarna minskar våra skatteintäkter. Det innebär inte bara, om det är allvarligt nog, att Sveriges konkurrenskraft försämras. Det här innebär på riktigt för människor att det drabbar barn, unga. Det drabbar människor som kommer från andra länder. Det drabbar människor också med funktionsnedsättning. Människor som ingenting heller vill. Att kunna vara med och bidra och arbeta, men som ändå inte får chansen. Så jag delar er frustration över det här. Sverige är i väldigt stor behov av reformer. Nu påbörjas det reformarbetet. Nu ska vi lämna den politik som bygger på låga ambitioner. Där lösningar till stor del handlar om att gå framåt genom att göra det sämre för några människor, ganska många människor. Och det var lösningar som byggde på en föreställning om att kanske inte alla passar in på arbetsmarknaden. Kanske inte alla kan utbilda sig. Kanske att några måste nöja sig. Kanske att några ska lämnas efter. Och det kan jag säga, som människa och som socialdemokrat så vägrar jag att acceptera en sån syn. Kommer aldrig någonsin att göra det. Jag är dessutom helt övertygad om att den synen skapar ett fattigare samhälle. Det är precis det här vi nu ska förändra. Och nu har vi ett momentum i svensk politik. Ett nytt momentum. Nu lämnar vi nedskärningar och skattesänkningar som den enda lösningen till förmån för investeringar. Gemensamma investeringar i framtiden. Och vi har satt upp ett tufft mål.
Och det är att EU, vi ska nå EUs lägsta arbetslöshet 2020. Det är ett tufft mål. Och det är därför man ska sätta mål. Man ska inte sätta mål som man når dagen därpå. Man ska sätta tuffa mål i viktiga frågor. Det är det vi har gjort. Det kommer att krävas mycket, mycket hårt arbete. Och nu har vi lagt den första budgeten som vi vet att vi får igenom riksdagen. I december blev vi nedröstade. Nu vet vi att vi får igenom den. Efter det har vi ytterligare 6 budgetar som vi kan lägga fram till valet 2018. Och nu hörs ändå, redan nu så hör vi olyckskorparna. Det kommer inte att gå. Det är inte realistiskt. Och då frågar jag, varför då? Varför skulle inte det gå? Det är precis det här som är politiken. Om vi vill så kan vi naturligtvis. Och den andra frågan man då i så fall ska ställa sig, ska vi ge upp? Ska vi acceptera att några människor blir utanför arbetsmarknaden? Människor som faktiskt både vill och kan arbeta. Jag vägrar att ge upp. Jag kommer inte att ge upp. Jag kommer inte att ge mig förrän vi har nått detta mål. Däremot är jag ju väldigt tydlig på och klar över, man får inte vara naiv, att det blir tufft. Det är därför det kräver en annan inriktning på politiken, och det är precis det som har påbörjat. Det krävs investeringar. Det krävs en aktiv politik. Och det ska inte bara, mina vänner, vara i storstadsregionerna. Det här gäller ju hela vårt land, hela Sverige. Det är därför vi nu har börjat med att ta fram och kan visa att redan 2018 så har vi 62 000 utbildningsplatser, traineejobb, extratjänster. Det som gör att människor får en möjlighet att komma ur arbetslösheten och in på arbetsmarknaden. Vi ska bygga ut utbildningsmöjligheterna, och det gäller högskolor, det gäller komvux, det gäller yrkeshögskolorna, det gäller yrkesvux. Och vi ska satsa också på landsbygden på riktigt. Vi ska göra med en samlad landsbygdspolitik. Där nu statsrådet Bucht har sätter ihop en parlamentarisk kommitté för att vi äntligen ska få en politik som täcker hela landsbygden och tar tillvara på landsbygdens möjligheter. Vi ska också se oss för vad vi kan göra med det gröna guldet, vår vackra svenska skog som är så vacker när man går där, man får lyssna på suset, men som också har under lång, lång tid varit en stor inkomstkälla för oss och som kan bli det också i framtiden. Skogen växer i hela Sverige, arbetstillfällen i hela Sverige. Vi ska utveckla en livsmedelsstrategi därför att vi har så en bra livsmedelsproduktion i Sverige. Vi ska ta tillvara på möjligheten att utveckla inte minst ekologisk livsmedelsstrategi. Det här är sånt som skapar jobb i hela landet. Det där är nu inlett, och jag kommer göra allt för att vi ska se till att nå det här målet. Och Dag Hammarskjöld, han skriver i sin bok Vägmärken. Man läste här om, jag tror det var i fjol sommar. Det finns många bra citat i den boken. Här är ett. Mät aldrig ett höjd förrän du har nått toppen. Då ser du hur lågt det var. Så tänker en som är modig. Så tänker en person som också vågar sätta djärva mål. Och nu vill jag gärna berätta om vägen till EUs lägsta arbetslöshet. Jag vill berätta om regeringens jobbagenda. Den består av 3 pelare som bygger Sverige starkt, som investerar i idéer och innovationer och som framför allt utgår ifrån att människor vill och kan, som tar sikte på framtiden på riktigt. Första pelaren är framtidsinvesteringar. Den andra är en aktiv närings- och innovationspolitik. Och den tredje pelaren, det är att rusta alla människor för att orka kunna ta de jobb som växer fram. Och då menar jag alla. Först har vi framtidsinvesteringarna. Vi vill och ska öka tillgängligheten i vårt samhälle. Det är så att samhället och dess infrastruktur är ju till för alla. Det är barn, unga, äldre, alla som har också en funktion, med olika funktionsförmåga. Men med samma rättighet till delaktighet. Nu rullar vi ut reformer för att börja bostadsbyggandet. Vi måste bygga mycket fler bostäder. Vi har bostadsbrist i 159 av landets 290 kommuner. Och det där är till nackdel för individer och för samhällsutvecklingen. Vi ska utveckla nya vägar. Ha en järnväg som det faktiskt går att lita på. Vi ska genomföra klimatomställningen till fullo i vårt land.
Och det här kommer att skapa bättre förutsättningar för företagande, men det kommer också att skapa jobb här och nu när investeringarna genomförs. Och det är så att vi måste ha en modern infrastruktur i vårt land också för att vi ska stå oss i konkurrensen. Därför att när företag väljer var de ska investera så har det stor betydelse hur infrastrukturen ser ut. De måste nämligen kunna veta att om man tillverkar varor ska man kunna skicka dem från ett ställe till ett annat i landet och sen utanför landet. Och människorna som jobbar på företaget ska ju kunna ta sig till och från jobbet. Därför är infrastrukturen så viktig. Så nu lämnar vi den här avregleringshysterin, järnvägsavreglering, underinvestering. Det som under ett antal år nu har gett uttrycket, det går som på räls. Ett helt nytt innebörd. Vi visste förut när vi sa det går som på räls. Då gick det liksom bra. Nu är det inte så längre. Nu har du fått en ny innebörd och då måste vi börja öka kapaciteten. Vi måste rusta upp, vi måste investera och vi ska stärka pendlingsmöjligheten. Lika allvarlig är ju bostadsbristen som jag nämnde. Och den har blivit en riktig broms för Sveriges utveckling. Det försvårar för människor att ta sig till jobbet, att flytta dit ett jobb finns. Och den hindrar framförallt, inte minst, unga människor att kunna påbörja sina vuxna liv. Hur många är det inte som blir hemma hos sina föräldrar som skulle vilja ha den där nyckeln till första hemmet och säga välkommen hem till mig. Men som får vänta i år efter år efter år. Och i en sån situation då måste vi inse att samhället behöver kliva in och ta ett större ansvar för att det byggs fler bostäder. Inte minst hyresrätter, inte minst små hyresrätter och studentbostäder. Det duger ju inte för ett samhälle att de unga inte kan flytta hemifrån. Vi ska också investera i grön teknik. Vi vet att klimatförändringarna är en enorm utmaning. Och det kanske största hotet vi står inför. Det är ingen tvekan om det här. Men i denna utmaning ligger också en unik möjlighet om vi gör rätt. Därför att den som ställer om och den som investerar i ny, smart, grön teknik kommer inte bara att bidra till att minska utsläppen utan dessutom bidra till fler jobb och en långsiktigt stärkt konkurrenskraft för landet. Så det duger ju inte att stå tomhänt när man ser en katastrof närma sig. Vi måste agera. Och det är därför som vi investerar framåt i infrastruktur, i bostäder, i den klimatsmarta tekniken. Och då gör vi utmaningar till möjligheter. Då gör vi precis som Anna Lindh en gång sa när hon var miljöminister. Då tittade hon, beskrev ungdomsarbetslösheten och så beskrev hon problemen som vi hade med klimathotet. Och så sa hon, av två problem gör vi en möjlighet. Det är precis så vi agerar och ska agera. Det var investeringarna. Den andra pelaren är aktiv innovations- och näringspolitik. Och innovation har alltid varit central i socialdemokratins politik och våra vägval. Den är det därför att Sverige ska tävla med kunskap, utveckling, hög kvalitet, högt förädlingsvärde. Vi ska inte tävla med sämre trygghet och lägre löner. Därför att det är med idéer och innovation som vi skapar de här nya jobben. Och det är också vägen framåt för att Sverige ska ligga i framkant. Absoluta framkanten i en global ekonomi. Det är så vi skapar oss möjligheter på en allt större global marknad. Ska vi lyckas med det, då behöver vi investera i innovativa miljöer, kreativa miljöer som bidrar till de här innovationerna. Och det är därför som vi vill öka samverkan. Vi tror på samverkan, samarbete i vårt land. Samarbete mellan företagsledare, organisationer, näringslivet, fackförbund, de politiskt förtroendevalda och andra aktörer. Och det är utav det skälet som jag har startat ett nationellt innovationsråd och det samlar jag företrädare från olika delar av samhället för att vi ska diskutera hur stärker vi Sveriges möjligheter, hur stärker vi konkurrenskraften för Sverige vad gäller infrastruktur, vad gäller forskning, vad gäller olika sektorer i näringslivet. Vi möttes i måndags igen. Vi ägnar en stor del av tiden åt digitalisering och digitaliseringens möjligheter. Hur ska vi ta tillvara på den?
Hur utvecklar vi en strategi för att ta tillvara på digitaliseringens möjligheter? Vi diskuterar också rätt mycket om life science. Någonting som vi vet har en direkt betydelse för människors hälsa. Men som också kan skapa mycket nya jobb i Sverige. Det finns en sak vi vet om innovationer. Och det är att de trivs bäst i miljöer där olikheter möts. Trivs bäst i öppenhet. Vi vet att kreativitet det gynnas och förstärks av mångfald och variation. Men hämmas av likformighet och homogenitet. Och det är med innovationer som vi kan förbättra utbildnings- och arbetsmiljöer så att vi kan få fler att kunna delta på jämlika villkor i vårt samhälle. Vi vet exempelvis att välfärdsteknologin det är en ny, mycket möjlig, stark framtidsmarknad för Sverige. Vi kan ta ett exempel. Ögonstyrning eller eye tracking. Det är en innovation som gör att man kan styra datorer eller andra tekniska produkter med ögonen. Och det är klart att det kommer att förändra och ge så mycket mer möjligheter till tusentals människor att kunna delta i grunden. Från början var det här en idé som kom från KTH och utvecklades där. Det blev sedermera ett företag, ett bolag som heter 2B. Och det företaget är nu världsledande på detta område. Då är vår fråga som ska besvaras, hur får vi fler sådana idéer som möjligtvis utvecklas just nu på KTH eller något annat universitet runt om i landet. Det kan vara på Karlstad universitet. Hur utvecklar vi de idéerna till att bli företag som är världsledande på en allt större global marknad? En sån fråga som måste få svar det är ju tillgången på kapital. Vi måste nämligen se till att fler vågar, den som har idéer, ska våga satsa på den här idén. Ta en risk. Tillåtas att lyckas, men också att misslyckas, för det kommer att ske. Fysikern Stephen Hawking, han lär ha sagt så här, jag ska citera. Nästa gång någon klagar på att du har gjort ett misstag, tala om att det faktiskt kan vara en bra sak. För utan fel eller brister så skulle varken du eller jag finnas. Och det är helt rätt. Men för att fler ska våga ta den här risken och utveckla sina idéer vidare så måste vi öka tillgången på riskkapital, på inkubatorer, på exportstöd. Då blir nämligen fler idéer till varor och tjänster till nya företag eller växande företag som når ut på den nya globala marknaden. Det här är helt enkelt, mina vänner, att vi som samhälle tillsammans bereder väg för de här nya idéerna. Och då kan vi hela tiden transformera kunskap till nya jobb. Det är det som innovationspolitiken går ut på. Det här är det som ökar nämligen efterfrågan på arbetskraft. Jag har sagt det så många gånger, jag kommer att fortsätta tjata om det. När företagen eller offentlig sektor för den delen säger nu behöver vi, nu kan vi, nu vill vi anställa. Det är då det blir jobb. Det blir inte någonting utav något annat. Och det är faktiskt en viktig princip i regeringens politik. Och det är denna. Jobb skapas inte av att tömma de arbetslösas plånböcker. Jobb skapar vi när vi fyller företagens orderböcker. Det är en stor skillnad. Och det är det som är det nya momentumet också i svensk politik. Den tredje pelaren, det är utbildningsreformer. Det är det som ska rusta alla människor att kunna ta de jobben som nu successivt växer fram. Och vi vet att arbetslösheten är mycket ojämn. Den är allra värst för människor som inte har en gymnasieutbildning. Jag ska bara nämna en siffra för er. Med ungdomar mellan 20 och 24 år som finns ute på arbetsmarknaden som inte har en gymnasieutbildning, deras arbetslöshet är 40%. 40%. För mig är det en väldigt tydlig signal. Vi måste se till att både de får en möjlighet till gymnasieutbildning. Men också se till att de barn och ungdomar som idag går i grundskolan och gymnasiet. De måste få en gymnasieutbildning. Jag lovar, det kommer inte att bli lättare att få ett jobb utan gymnasieutbildning. Och jag lovar, det går inte att skattesänka sig till en bättre skola. Det är de som inte har gymnasieutbildning. Det är nyanlända. Men också de som har en funktionsnedsättning som också innebär
nedsatt arbetsförmåga. Det är de tillsammans som har det allra svårast på arbetsmarknaden. Och det här är ett slöseri. Det är ett slöseri med människors vilja och ambition. Det är ett slöseri med våra gemensamma resurser. Och då måste det vara så att det ska vara lättare att få ett arbete och kunna komma i arbete också om man idag står relativt längre ifrån arbetsmarknaden. Och då vill jag säga att Ylva Johansson har rivstartat som arbetsmarknadsminister. Även om vi förvisso förlorar tid när den första budgeten blev nedröstad av de fyra borgerliga och Sverigedemokraterna. Vi tappade ett halvår, men vi ger oss inte. Nu är vi på det igen. Ylva Johansson har mött företrädare för nästan 250 utav landets kommuner. Och det är för att prata om också hur traineejobben ska utformas. Hur ska extratjänsten utformas så att det inte här bara blir någon idé på pappret utan att det faktiskt blir verklighet och att det faktiskt blir anställningar. Och det här är satsningar som riktas till unga, till de som står längst ifrån arbetsmarknaden. Och i båda de grupperna så finns naturligtvis människor med funktionsnedsättning som också omfattas av de här satsningarna. Och vi ska i samarbete med arbetsgivare, med de fackliga organisationerna, andra organisationer, diskutera igenom hur detta ska göras nu på bästa sätt så att det faktiskt fungerar på ett riktigt bra sätt. Då finns det de som fnyser åt det här. Traineeplatser, extra tjänster. Till dem vill jag säga två saker. Ett. För mig är traineetjänster och utbildningsplatser och extratjänster, traineejobb och utbildningsplatser en mycket, mycket bättre plats än långtidsarbetslöshet. Och det andra jag vill ha sagt, det är att den här regeringen kommer inte att ge upp om en enda människa. Vi vägrar göra det. Vi ska skapa möjligheter till arbete eller en kombination av arbete och utbildning som passar den enskilde individen när det behövs. Extra tjänsterna skapar vi när de behövs. Vi vet att de behövs för möjligheten att ta sig in på arbetsmarknaden för unga människor och samtidigt få en viktig arbetslivserfarenhet. Och det allt gör vi för att stärka alla människors möjligheter att jobba. Och därför så kommer vi också att avskaffa det så kallade FAS-systemet, framförallt FAS 3, det ska bort. Vi ska nämligen inte ha i vårt samhälle återvändsgränder. Vad vi ska göra är att skapa nya påfarter till vägar som leder till jobb och delaktighet. Och det är den stora skillnaden. Nu påbörjas det här i mindre skala av naturliga skäl eftersom budgeten trädde i kraft vid halvårsskifte. Men för de kommande åren så satsar vi mer än 2 miljarder kronor per år på utbildningskontrakt, traineeplatser och extratjänster. Och det innehåller också de här tidigare nämnda 62 000 möjligheterna att utbilda sig, att få ett arbete, att få ett kombination, att få ett nytt jobb eller att möjligtvis byta spår. Jag har också påbörjat jobbet med flexjobb för personer som har en funktionsnedsättning som medför också nedsatt arbetsförmåga. Och vi utgår bland annat ifrån förslagen i den så kallade Funka-utredningen. Vi kommer inte att ge oss. Alla ska kunna ha en chans till arbete och vi lämnar ingen bakom. Kära vänner, vi förbereder just nu ett kunskapslyft. Och det är inte minst därför att vi har idag 400 000 människor ungefär arbetslösa i Sverige. 400 000. Och samtidigt antal lediga jobb högre än på mycket, mycket länge. Och i den situationen så säger företag, många företag, vi hittar inte rätt utbildad personal. Vi har svårt att genomföra de rekryteringar som vi behöver göra. Så vart femte rekryteringsförsök misslyckas. Här finns företag som skulle vilja, skulle kunna anställa men hittar inte rätt utbildad arbetskraft i samma stund som vi har 400 000 människor gående arbetslösa. Det är resultatet av en passiv bakåtsträvande politik och det jag säger igen, det går inte att skattesänka sig till en bättre utbildning. Det här kräver aktiv politik. Och det är därför vi stärker, som jag sa tidigare, utbildningen nu i hela landet. Vi ska skapa fler möjligheter till yrkesutbildning. Det är därför universiteten måste stärkas. Det är därför högskolorna, yrkeshögskolorna, folkhögskolorna
komvux med flera ska stärkas. Det är så att bara inom välfärdssektorn så kommer inom de närmsta 10 åren vi behöva rekrytera 500 000 människor. 500 000 människor kommer att lämna och 500 000 människor ska in i välfärdssektorn. Och vi vet att i en del yrken i välfärdssektorn och i den privata så har vi redan nu brist på utbildad arbetskraft. Och tittar vi då på Arbetsförmedlingens lista över bristyrken som gäller både det privata och det offentliga näringslivet, så ser man att vi har en brist på arbetskraft. Och då ska man inte säga att det inte går att arbeta ner arbetslösheten. Jag ska läsa upp listan, en del av listan. Ingenjörer, byggnadspostlagare, läkare, sjuksköterskor, kockar, lastbilsmekaniker, IT-arkitekter, bagare, förskollärare, barnmorskor, golvläggare, systemutvecklare, anläggningsarbetare. Så skulle jag kunna fortsätta ett tag till. Listan finns. Vi ser vilka som saknas här och nu. Vi vet vilka som kommer att saknas om 5 år, om 10 år. Och då är ju frågan, är det då inte rätt att satsa på utbildning? Jo, regeringen tycker att det är rätt att satsa på utbildning. Vi kommer och vi ska satsa på utbildning. Vi ska skapa fler vägar också för människor som finns inne i arbetslivet att kunna utveckla sin kompetens hela livet. Och vi gör det därför att arbetsmarknaden kommer att kräva det. Men vi gör det lika mycket därför att vi tror på människors vilja att utveckla sig hela arbetslivet. Vi vet nämligen att utbildning, det öppnar inte bara nya världar, ny kunskap, öppnar nya dörrar också i arbetslivet. Och det är faktiskt så att en jämlik, bra skola och utbildning har gjort Sverige större än vad vi faktiskt är. Och på den vägen ska vi fortsätta. Det är det, den högre kunskapen, det är det vi har konkurrerat med genom tiderna. Inte med lägre löner, inte med sämre villkor, inte med att vara billigast och absolut inte med att satsa på bara några. Det är med kunskapen i bredden, en kompetent bredd. Det är så vi skapar bra och likvärdig utbildning till alla. Och det är därför de sjunkande skolresultaten som vi ser nu i skolan är så allvarliga. Det är det vi har att vända. Sverige ska vara nämligen ett av de allra bästa länder att växa upp i. Något annat kan inte vi ha för ögonen. Alla barn och unga, oavsett förmåga, ska ju kunna få den där utbildningen, bildningen som gör att man kliver in i vuxenlivet som en stark och fri människa. Och det är därför vi investerar så mycket i utbildning från förskola till högskola och vidare genom hela arbetslivet. Och vi ska dessutom investera i läraryrket. Och då är det så att också naturligtvis flickor, pojkar med någon form av funktionsnedsättning har rätt att lyckas och också utvecklas i skolan. Och då menar vi att de satsningar som vi nu redan har annonserat med fler lärare, mindre klasser, mer personal i skolan, inte minst i de lägre årskurserna, som ger eleverna och lärarna mer tid till varann. Fler speciallärare, fler specialpedagoger, det kommer att ge lärarna den möjlighet att ge stöd till elever som de faktiskt behöver ge. Och då är det så att det ska fungera på det sättet att den som behöver mer stöd, den ska få mer stöd, och den personen, den flickan eller pojken, ska få det när hon, han behöver det. Vi gör det för barnens skull. Vi gör det för Sveriges skull. Och vi gör det därför att framtiden börjar faktiskt i skolan. Det här, mina vänner, är jobbagendan. Det är framtidsinvesteringar. Det är en aktiv närings- och innovationspolitik, och det är en politik för att rusta alla att kunna ta framtidens jobb. Det här är en agenda för ett Sverige som håller ihop på riktigt och som gör det här möjligt för alla att delta. Sen är det så, kära vänner, att varje individs möjlighet måste tillvaratas. Utifrån sina egna förutsättningar kunna delta i samhällslivets alla delar, det är ju det som på riktigt är en mänsklig rättighet. Och därför så arbetar regeringen utifrån FN:s konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och vi vet också att den här
internationella granskningen som genomförs också av Sverige, den ger oss bättre verktyg också att genomföra och förbättra politiken. Så den nationella strategin för genomförandet av funktionshinderpolitiken har satt konkreta mål. Också ett samlat uppföljningssystem har utvecklats. Det är bra. Det är ju bra att en så självklar sak som att personer med funktionsnedsättning också ska involveras i uppföljningsarbetet, att det nu också faktiskt görs. Nothing about us without us. En mycket bra och enkel princip. Vi ser dessutom att kommuner som använder den här FN-konventionen, ja, de når mycket bättre resultat. Och därför har vi också gett Myndigheten för delaktighet, vi har gett Diskrimineringsombudsmannen uppdraget att öka kunskapen om FN-konventionen. Vi ser att det ger resultat. Och nu är bristande tillgänglighet sedan årsskiftet också en ny form av diskriminering. Det är ett viktigt steg framåt för att synliggöra detta och för att kunna bryta ny mark, och det ska påbörjas. God tillgång till hjälpmedel är också en viktig rättighet, och det är en förutsättning självfallet för människor att kunna ha sitt självbestämmande, kunna vara delaktig på riktigt. Och då vet vi att skillnaderna runt om i landet i både tillgången till hjälpmedel och avgift för hjälpmedel är allt för stora. Och därför så kommer vi i höst nu att tillsätta en utredning för att se hur vi ska förändra det. Vi måste helt enkelt rätta till det. Det ska inte vara så stora skillnader i vårt land. Vi utökar också stödet till glasögon så att det gäller nu alla barn upp till 19 år. Och vi ska ta fram en ny strategi, handlingsplan för funktionshinderpolitiken fram till 2017. Och nu inleder vi det arbetet med att samla in erfarenheter och kunskaper för att kunna göra en riktig analys, en riktig strategi. Och i det är naturligtvis er kunskap och er erfarenhet ovärderlig. Kära vänner, avslutningsvis. Astrid Lindgren är aktuell i dessa dagar igen. Denna fantastiska författare. Som nu ges ut, hennes böcker, dagböckerna från krigsåren ges ut nu, om ni har säkert uppmärksammat detta, och jag ser verkligen fram emot att få läsa de dagböckerna. Det finns en mening där som hon sa i ett hyllningstal till uppfinningsrikedomen som är väldigt, väldigt relevant än idag. Astrid Lindgren sa så här: allt stort som skedde i världen skedde först i någon människas fantasi. Det är så typiskt Astrid Lindgren. Så klockrent, så genialiskt enkelt. Men det sätter fingret precis på. Allt stort som skedde i världen skedde först i någon människas fantasi. Och vårt mål, det är att alla ska kunna arbeta och utvecklas, växa upp och se till att kunna bli äldre på ett bra sätt, leva ett värdigt liv, ha en bra färd genom livet. Oavsett vem man är. Det är det målet som regeringen har satt upp. Och det är det, den vägen som vi har stakat ut nu. Och nu ska vi göra den till verklighet tillsammans. Vi vill inte göra det åt er. Vi vill göra det tillsammans med er. Det är en mycket, mycket stor uppgift. Men det är en fullt möjlig uppgift. Tack för att ni har lyssnat. Tack så hemskt mycket för att du tog dig tid. Tack så hemskt mycket för ditt tal. Tack så hemskt mycket för att du satte in personer med funktionsnedsättning i det stora sammanhanget. Det uppskattar vi. Ett medskick tänker jag då kosta på mig. Det är välkommet. Du talade om innovationsrådet. Och du vet väl att människor med olika typer av funktionsförmågor är samhällets spårhundar. Det är vi som hittar det som behöver utvecklas. I mitt eget hem var engreppsblandaren ett hjälpmedel. Stor industri idag. Så att när du funderar över hur du ska öka kreativiteten och fantasiförmågan i innovationsrådet, så kanske du ska öppna upp för att någon från funktionshinderrörelsen ingår i det. Fundera på det. Och under tiden du funderar... Jag har redan svar på det, men vi tar det sen. Ja, det tar vi sen. Under tiden du funderar så vill jag lämna över den här boken, Diskriminering på grund av funktionsnedsättning. Det är en tidigare anställd hos oss, en människorättsjurist, Annika Djurvald Åkerberg, som har skrivit den. Och mellan vägmärken och Astrid Lindgren så kan du väl bläddra ibland. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack. Tack så mycket.